välkomna tillbaka till en ny video. Och välkomna tillbaka till en helt ny kvällsvlogg typ. Alltså, jag och Kille har lite lust att filma, eller jag har och hon är med dig. Glöm inte filma i Snapchat, jag lägger in en liten länk här. Men nu ska vi i alla fall gå till ICA. Och så ska vi köpa grejer till kött och spaghetti, precis. Så vi behöver kolla lite hur eller vad vi behöver ha. Oh, är ni den? Här har vi matlagningsgrädde. Jag tror vi har tomatpuré. Vi hade, vad heter det, lite sån här. Ja, det är skitgott. Ja. Hej. Var ligger mjölet? Ägg har vi har smör. Men vi har alltid inte klantbaka. Ska vi kissa? Klockan är ungefär 16:10. Vi ska gå ut med hundarna och gå till affären och köpa det. Köpa lite grejer nu då. What's the shit? Ja, yeah. Nej, jag vet. Det var någonting brunt. All I know is that I ate it. Nej, jag skojar. Jag skojar bara. Alltså det är inte jätteroligt väder ute, men Kaylee seems to like it. Yeah. Kaylee, show your move. Aha. That's so nice. Okej, hundarna är på plats. Yes. Yes. Go through the doors. Work. Is that cheap? Yeah. Kaylee. Jag vill ha de här. Nej, men jag vill ha de här vanliga. Vanliga? De här. Ja, de kan vi ta. Ja, det var de jag menade. Jag bara... Ah, de kör. Kan du hålla dem? Jag har en plastpåse. Nu är jul igen och nu är jul igen och julen bara fram till påske. Vi tar på oss också. Goodbye, my lover. Okay, we're packed. Okay, vi. Yeah. We need to check the dogs now. Ja. Yeah. Let's go check them. They're alive! Yay! Hi! Hey! Hey, yay, yay! Hey, bye! Du blir löt, du är mesig! Vi gör det här snabbt. Man har ju löpet. Okej, okay, dinner is served och klockan är typ 5:30. It's bounce! Dinner is served, yeah! And oh my god, I'm so pretty. No, I'm... Nu tänkte vi baka enkla. Kaka! Hej, välkommen till mitt matprogram. Och vi kommer börja med att sätta på ugnen på luftvärme och... Så kommer vi vrida upp den här lilla gradvisaren till 175 grader. Det vill säga mellan 150 och 200. Ja, ja nu barn. Ja då. Okej, nu ska vi då ta fram en liten kastrull i kaoslådan. Varsågod, här har ni en fin blick på kaoslådan. Alltså vad är det jag trampar på? Har du en spaghetti på en gång? Kaylee, jag filmar sig. Goodbye. Okay, Lee. Really? Men du får ta det här. Alltså, en halv plus två hela. Alltså, fyra halva. Alltså din näsa kommer på min haka. Hey guys, I'm gonna do some ASMR.
It looks like pee. It is pee. And there's a little mjöl. That looks really disgusting. It looks like you then. Roasted! Just because I set the glass on my phone, I was like, life. Damn, it feels good to be a gangster.